lite strax håller vi grejer som jag. Och jag hoppas att det motiverar och inspirerar i det här. Så vi kör ungefär till klockan 2. Sen är det Champions League-lottning. Vi ser lagen här nere. Där ska vi faktiskt lotta lagen. Han är van att få allting gratis. Vi har gratis utbildning i skolan. Vi har gratis mat i skolan. Men hur många länder tror du har på det sättet? Vi får folk betala till sin utbildning. Ta bara på den chansen vi får. Det är du, han var en av världens bästa fotbollsspelare. Är du? Det är King. Okej, kommer du ihåg den här grejen? Det första man säger när man säger Zidane. Fick ni upp den här bilden? Ja, han skallade Materazzi. Han kunde ha allt annat han har gjort. Han fick ett hemskt ut i sin karriär. Finalen mot Italien. Var det stolthet eller dumhet? Han fick vänster sig själv i laget, allt runt omkring. Och han fick chansen igen. För han skulle gjort det, för han skulle skalla han igen. Det kostar honom ett helgör. Den svekar han, svek sig själv, den svek han mer. Laget. Laget, alla som älskar honom. Det gäller att täcka till. Stoppet ska man ha på rätt sätt. Nej, jag tycker om hela grejen den här. Det är fantastiskt. They said that I would make it. I remember like yesterday.